Han var 22 gammal när han debuterade. Året var 1991 och romanen hette Cigarett. Och sen dess är det många som vill följa och höra Per Hagmans historia. Och nu kommer en ny roman eh, som heter Allas älskare, ingens älskling. Och jag ska citera en frågeställning som jag tyckte var bra, Jag tror det var en intervju i Fokus. Vad händer med den som vägrar spela med i det sociala spelet enligt de givna reglerna. Den som fuskade eh, sig in på Monte Carlos kasino, tog en genväg och som bejakade sin självupptagenhet och som vägrade bygga bo, spara och skaffa bolån. Ja, En, en eh, ganska provocerande kanske mening för många, att gå på tvärsen. Välkommen hit! Tack så mycket. För det är det som här. jag tror, jag sa det till dig nyss, som delar, kan både läsarna tror jag och de som följer dig vad du ska göra. Det är just att du provocerar för att du spelar inte enligt de givna spelreglerna. Och samtidigt så är det en del som tycker att precis det här är frihet. Jag skulle också vilja leva så här. Ja, då det där är ju det är, det är fint sammanfattat. Are. Jag, jag tänker inte så mycket på det själv. Alltså, för mig är det väl. Jag kan bara leva som efter, min egen, efter eget huvud och förnuft. Att, men jag har förstått genom åren att ibland så blir det är det vissa som provoceras. Och ibland, så, alltså ibland är det folk som säger att du verkar ha det så bra. Och, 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 och Andra gånger så säger de att jag borde växa upp och, och mm. ta mig i kragen. Och, Pojkman var det någon som kallade dig också, såg jag. Du får många epitet. För den här boken handlar ju om nu är pojkmannen om man nu ska säga det, som en gång levde ett väldigt bekymmerslöst liv, som det såg ut. Mm. jobbade för att få liksom, mat för dagen, och var mycket på krogen och mm. eh, jobbade i krogbranschen där man kan hoppa in och ut. Och, och en del sa att du var giggle och var ute på kontinenten. och allt möjligt. Du gjorde väldigt mycket olika saker som många bara läser om och ser på film. Men du gjorde det. Ja, lite. grann. Men livet är ju roligt och spännande. Det finns så mycket. Mm. Och, och livet är kort, Man vill, liksom, mm. man vill ju... Ja, man vill göra saker. Mm. Men nu är du inte tonåring eller 22 år längre. Nej, lite grann i, i, i hjärtat. Alltså, jag tror jag skriver i boken där att jag liksom, från att ha varit världens hälsta tonåring kanske har blivit världens yngsta pensionär istället. Mm. Och... Ja, pensionär är inte riktigt. Eller... Mm. Nej, nej, kanske 50. inte. Men, ja, 40, 48 är jag är 48. 48, det, mm. det är viktigt, du har inte fyllt 50. Mm. Nej, precis. Vad är det som gör att du har den här eh, drivkraften, eller vad man ska kalla det för det här du säger, för mig är det inte konstigt, jag lever så här, som en mm. del skulle säga ganska ansvarslöst och andra skulle säga frihet. Ja, och jag lägger ju ingen... Mm. Värdering så i det själv. Men, nej, men vad som jag, driver, jag, jag ser det nästan som en, en plikt mot mig själv att om att man har nu det här så kallade fria yrket, så att jag står skulle sitta fast i exempelvis Stockholm bara för att, ja, det är vanligt att man alltså att fastna i Stockholm. Varför ska jag göra det? Alltså, det finns ju så mycket att se och, mm. och man kan resa och se platser och då känner jag nästan ansvar mot dig själv att. Jag måste göra det. Mm. Då reser du bara iväg och så försöker du upp något café eller bara så träffar du någon ny människa som du. Ja, och jag, tycker det är, liksom, jag är tacksam för det lilla livet behöver, behöver inte vara svårare Men än så. Nu, hur ser du på vänskap för vänskap är ju ibland någonting som tar tid ja. att bygga mm. och ibland är vardagen den här gnetiga eller varma mm. vardagen vad man nu väljer eh, bygger ju vänskap väldigt ofta. Ja, men jag har ju massa gamla vänner både i Stockholm och lite här och var i världen och och för mig så är det... Det kan ju gå tio år utan att man ses. Men mm. har man varit vänner en gång så är det ju alltid ett kärt återseende. Och jag har liksom ingen behov av det här. Många vill ju använda Facebook eller Instagram eller vad det är för att hela tiden bekräfta sig själva, eller bekräfta mm. vänskapen snarare då. Att, och, och, och hur är läget och sådär. Jag kan tycka att det blir, lite, det blir nästan lite materiell syn på, på vänskap. Antingen har man, man träffats efter tio år av en slump så antingen märker man att man växt, växt ifrån varandra eller så Känns allt som om det var igår igen. Jag tycker inte att det behöver vara svårare än så. Man får inte vara för rädd heller för att sen så kan man, andra sidan, och så kan man vända på det. Att tunna band skriver jag, begreppet tunna band skriver mm. jag mycket om i min bok det här att, och det kommer sig av någon, någon forskare som gjorde en undersökning att till exempel på äldreboenden och så där att, att bara den minsta lilla sociala stimulans att en sjuksköterska säger god morgon eller något då finns det mätbara positiva effekter av den här lilla lilla sociala stimulin och det tycker jag är så fint begrepp tunnband och jag har ju haft perioder när jag lever väldigt stilla och isolerad där jag verkligen ja det är nästan det är nästan som man känner det fysiskt att jag, om jag har varit på Växjötaslätten och för ett par dagar inte pratat med någon telefon eller sett någon och så åker jag inte ICA och och handlar och att bara kassörskan säger hej och tack är, är det blir min enda sociala kontakt om man märker att då har det verkligen värde. Men de allra flesta av oss i vardagen har ju liksom så enormt mycket sociala stimuler mm. hela tiden. så vi reflekterar ju aldrig över det där med tunna band. Men... Men, men det jag tänker på också, jag är så kluven i det här. Å ena sidan så tänker jag att du är väldigt trygg som inte verkar behöva det som de flesta människor behöver, den mm. typen av bekräftelse. Mm. Å andra sidan så känns du som en ensam rastlös själ. Ja, <laughs> jo, men jag, alltså jag är nog lite rastlös och orolig av naturen, men jag tror kanske att kanske det här kanske låter självgott på något sätt. Men jag tror att kanske jag kommit fram till att jag är hyfsad, hyfsad självkänsla men dåligt självförtroende. Eh, och eh, så att det gör väl att jag kanske är trygg i, i, hittar en trygghet i min otrygghet, eller trygghet i otroyggheten hur man ska säga. Men, men... medan. Däremot har jag saknat saknar jag liksom självförtroende. Alltså jag jag är ganska feg och ängslig inför sånt som nog de flesta andra inte har några problem med. Typ. Uh, typ. Kärleksrelationer som gör att man måste stanna. <laughs> ja, det kan kvar. handla om tåsamhet och, och kärleksrelationer. Mm, och det kan, för det även kan ju ha... ibland vara så att då måste man stanna kvar om det ska bli något. <laughs> ja, men även, även materiella ting, alltså. Skaffa ett bolån eller så. Här. Nu skulle inte jag få ta något bolån. Nej, men, du har men, förverkat alla känslor. Ja. För livet ut får man, ja, man läsa. Ja. Ja. Uh, och, och då skrattar du lite för det känner du nästan som en frihet får man känsla Ja, men det kändes väl någon så. Alltså, det, det, det kom ju till en punkt där det, det är väl enda. Eller, <clears throat> det här avhandlar jag ju lite i boken. Att mm. När det väl är klart att, att jag får ett papper och det står staten mot Paragman och staten vinner så blir det ändå någon lättnad att ja men vad bra då är vi klara med varandra liksom. det är lite som att De flesta eh, skulle det bli det är lite pojk, det är lite som att ha varit med sig pojkvän och, och vet, man vill, vill göra slut med man, man vågar inte för man är en feg typ och då kommer plötsligt flickvännen en dag och bara säger- nu, tack för kaffet. Mm. Och, och då, känner man, då känner man viss lättnad att- Ja, precis, slapp och Du har man. ju straffat ut dig då, som man också kan jämföra ja, med jag en relation. Det är ju <laughs> inte så dramatiskt. Jag är ju inte någon, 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 någon brottsling på Nej. det dramatiska sättet. Men en sättet, del skulle men... bli jätterädda, livrädda- för att man hamnar i en sån situation. Ja. Och du ser det nästan som att du är fri då från staten. Alltså, det kan ju låta lite aningslöst och naivt sådär- men jag, jag är ju tyvärr, eller på gott och ont, eller vad man ska säga, uppvuxen lite med att... Eh, en, en pappa, som, som Min pappa har lärde mig tidigt att man ska inte vara så rädd för kronofogden. Är inte i att man ska, liksom dra på sig, man ska göra rätt för sig. men Man ska ju göra rätt för sig, för, för sig mot sina medmänniskor i första hand, mot samhället. Men, mm. men mot sånt som liksom myndigheter måste man ju alltid liksom säga vad som är rätt och fel och stå upp för sin sak, oavsett pris. Allas älskare, ingens älskling. Mm. Det är också en dubbelhet i. Ja, den är... Jag var lite osäker på den titeln. Den är ja. lite, lite kokett och sådär. Man, mm. man, jag tyckte att när jag kom på det så ser man framför sig någon sorts bedagad queen som älskar mm. ah, älskare, ingens <laughs> älskling. Men, men jag tycker att sen i boken så, så kanske det framgår att det inte är riktigt så mm. poserande. Så, inte så enkelt. Ja. Men du har fått barn. Ja, det är korrekt. Mm. Har en liten dotter. Mm. Mm. Vad, vad händer då med hela det här frihetsbegreppet? och Att bara packa sin väska. Du kanske inte ens har någon väska. Du drar ut Ja, dig. Nej, nej, men det är klart att det, att det händer grejer. Men, men där är jag lite så att det, där, det där är ju väldigt privat. Men ja, där har jag, sätter du en gräns, annars är ja. det väldigt utlämnande. Ja, jag tycker lite så här. I min bok, jag skriver om allt ifrån. Ja. Från, från, mitt privatekonomiska problem, och magsjuka och skulder och allt vad det är, till, till att jag också får en dotter. Men, men där på något sätt då blir det som att jag har jag skrivit här om, om det mest privata de senaste fem åren i mitt liv, så att nu får det räcka. Och andra sidan kan man säga då blir det omöjligt för dig. Vad ska du säga? Jaha, Det finns inga frågor att ställa. Att, att Allt finns i boken, kan jag säga. och det det är inte så kul att svara det, men... Men, men där, du har en sån gräns för att då handlar det om en annan person ja, som inte kan ja. försvara sig eller tala för sig och det för jag har inget, alltså, Andra människor tycker ju att lägga upp vad deras barn äter till middag varje dag på sitt Instagramkonto, konto och sådär. Men jag är inte riktigt. Den, nej, det är liksom, hon... Lite grann spännande är, det, vad, vad är vardag för dig? <laughs> det kan ju vara ett, ett hatobjekt eller också är det någonting som är så verkligen. Ja, älskar. Är liksom, det tycker jag älskar ju måndagsmorgnar. Det finns ju någon så här förväntan och krispighet i en morgon, tycker Jag jag blir alltid glad om det. Mm. Speciellt om man är uppe tidigt. På morgonen och så där. Och, och, ja, men Som nu, när jag är i Stockholm, till exempel, att, att eh, bara sätta mig på ett café vid 8-9 på morgonen och bara titta på folk som går till sina jobb och alla har ett liv, allt hänger ihop det, tycks, det är vackert, det är som bästa teaterföreställning man kan bra beskrivning av måndagmånad kan man <laughs> behöva ja, jättespännande roman man blir både avundsjuk och upprörd om vartannat kände jag när jag läste <laughs> vad blir du mest arg på då? jag blir nog mest sugen på att leva i frihet, men det kan man göra på olika sätt <laughs> ja, men det, ja, precis du, vi låter läsarna eh, som kommer att läsa, det är nog många som kommer att göra det som har väntat på den här, det har tagit sju år. Ja, tack för... långt. ja förlåt, nu avbryter jag ja, Tack för att du kom hit. Ska tack jag säga. för att du fick komma.